Det här är Skeppsbron i Stockholm. Och det är härifrån som de flesta av de samseglande rederiernas stora, vackra Finlandsbåtar utgår. Men i den här filmen som kommer så hade vi inte bara tänkt att visa er hur man kan åka till Finland, utan också hur man kan finna Finland i allt fler sammanhang här hemma i Sverige. Vi ska låta skepp komma lastade med några finländska varor av olika slag. Och vi hade tänkt att ge prov både på mode och design och ja, lite av varje. Och så vill vi gärna visa er hur vackert vårt grannland kan vara, både som resmål och semesterland. Välkomna ombord! De samseglande rederierna, det är Borederederiet, Finska ångfartygsaktiebolaget, Rederi Svea och Sida-rederiet, transporterar året runt, vinter som sommar, hundratusentals passagerare mellan Sverige och Finland. Och medan fartygen så här i vår vintertid lugnt och säkert glider fram i isrännan, är det varmt och skönt ombord. Man kan börja med att bara bastu. Bastu är ju en finsk specialitet, och i bastun ska det finnas linne som de här handdukarna och lavdukarna från Tampella. Och därifrån kommer även denna ljuvliga linneflotté. På en del fartyg kan man ta sig ett dopp i poolen efteråt. Tampella saunaflotté är inte bara färgglad, man blir framförallt snabbt torr och varm i huden igen. Och nu har man fått appetit. Och det är då verkligen inte svårt att tillfredsställa på det här fartygen med deras fantastiska smörgåsbord. Som man kan njuta av till en bråkdel av vad det kostar i land. Och det smakar naturligtvis ännu bättre i den här formsköna miljön. Den här duken och servetterna, mönstret heter 100 rosor och finns i flera olika färger, kommer också från en av Skandinaviens största linnefabriker, Tampella, med 100-åriga formgivartraditioner. Där finns textilkonstnärinnan Dora Jung, välkänd över hela världen för sina damast- och jacquardvävnader. Det är några av hennes mönster och färgsättningar vi ser här. Men Tampella väver också vardagslinne. Borddukar, rytiga, randiga i sköna, järva färger. Till vardagslinnet hör också tabletter och löpare, färdiga och i metervara. Lätta att placera, lätta att variera. Den sköna linnekänslan kan ingenting ersätta. Här i Sverige finns Tampellas linne både i varuhus och specialaffärer. Titta efter i er egen affär. Den här vackra damastduken, mönstret heter Timmer, blir vignetten till en annan form av utsökt finsk design. Itala glas. Det är först när glasen uppfyller alla krav på konstnärlig förenkling och målmedveten saklighet som Itala godkänner dem för tillverkning. Som de här i Droppring-serien, de är nyttoting som samtidigt är konstverk till vettiga priser. Alla imärkta glas, som de här vackra teglasen till exempel, kommer från världsberömda Itala i Tavasteland och nu finns de även i Sverige. Ombord igen. Ja, vi är verkligen ombord på ett av de samseglande rederiernas fartyg. Antingen man väljer en lyxhytt eller åker lite enklare blir resan en upplevelse. Och biljettpriserna är mycket lägre än ni tror, för att inte tala om allt man kan köpa ombord. Även om det finns det mesta är det skönt att veta att man har en bra deodorant med sig för morgontoaletten. Rice Spray on Masculine har en kärvst manlig doft. Den, liksom Rice Spray on Original, verkar sammandragande på huden och man kan använda dem överallt på kroppen där man vill vara torr och fräsch. Rai kommer nu i två nya sjösköna dofter. April och jasmin i exklusiva spray-on-förpackningar och det kostar ändå inte mer än vanliga deodoranter. På Finlandsbåtarna är det väl sört för passagerarnas trivsel. Nu ska det visas finskt vårmode. Det är intensiva förberedelser bakom kulisserna. Det är i fartygets bar passagerarna bjuds på den här mannekänguppvisningen. Finska kläder gör inga anspråk på att följa linjerna från Paris. De har skapat sin egen stil med praktiska användbara plagg i tidlösa modeller. Luftiga och lättbuna, i mustiga glada färger. Men det finns också plagg i mjukt dämpad färgskala som till exempel de här festklänningarna.
vårens fritidskläder och strandmode tycker de finska formgivarna ska vara så här lockande. Och det finns mycket att välja bland i alla typer av plagg och material. De här permuda-inspirerade fritidsresorna är i trikå. Från topp till tå för alla tillfällen. Det är så här finnan vill att kvinnan ska vara klädd i vår. Allt är komponerat för att varje aktiv och modern kvinna ska ha både nytta och nöja av sina kläder. Ombord är det också väl sörjt för barnens trivsel. Lekstugan är ett paradis för barnen. Och utbildade lekledarinnor tar väl hand om dem så mamma och pappa kan vara lugna. Det finska modet passar för alla åldrar. Titta så praktiskt och kul de här ungarna är klädda. Oj då, ja. Var inte ledsen för det du. Det där klarar blåpigan lätt av, den praktiska finska tvättmoppen. I många svenska hem har man redan upptäckt hur bra den är. Med ett lätt handgrepp pressar man med den praktiska mekanismen lätt ut allt vatten. Se så lätt och fort det går. Det lagom långa skaftet gör att man inte blir trött i ryggen och visella svampen är mycket slitstark. Svampen ska alltid vara våt när man moppar. Den kommer in i alla vinklar och brår och repar inte. Man behöver aldrig ha händerna i skurvattnet. Det är 6 månaders garanti på blåpigans mekaniska delar. Nu är det minsann lätt att tvätta och polishbehandla golven och se så bra det blir. Men nu är vi tillbaka på en av våra finlandsbåtar igen. Solen har tinat upp ismassorna och medan fartyget lugnt stevar vidare över öppet hav underhålls passagerarna i biografsalongen ombord. Där visas en film som ger en försmak av Finland som sommarland. Efter en minnesvärd resa genom världens kanske vackraste skärgårdar, det svenska och det finska, är vi nu framme i huvudstaden Helsingfors. En vänlig, vacker stad med lite lugnare tempo. Och torghandeln är ett pittoreskt inslag i stadsbilden. Även om ni är nära till havet kan man ta sig ett dopp mitt inne i stan. Sommarvädret är ofta stabilt. Högtrycken österifrån delar med sig av sin värme. Det finns mycket vackert att titta på för den som är intresserad av byggnadskonst och arkitektur. Vill man flyga till Finland har Finnair en modern luftflotta med snabba bekväma jetplan. Bara en timmes resa från Stockholm till Helsingfors till exempel.
Och inrikesflyget är också väl utbyggt. Priserna ligger långt under vad man får betala i Sverige. En ringresa Helsingfors, Åbo, Tammerfors, Helsingfors kostar inte mer än 58 kronor. Och man kan göra uppehåll i vilken stad man vill. Vill man göra en lite längre tur över landet kan man välja en annan ringresa. Helsingfors, Vasa, Björneborg, Åbo, Mariehamn, Helsingfors. För bara 148 kronor. På ringresorna lämnas dessutom 25% grupp- och familjerabatt. Även för gruppen med skolungdom är priserna sensationellt låga. Man kan flyga från Mariehamn till Helsingfors för bara 25 kronor. Är man i Finland ska man naturligtvis försöka se så mycket av landet som möjligt. Överallt är det nästan hisnande naturskönhet som möter. Och finsk sisu ser man ofta prov på. För er som är roade av fotvandring finns det många möjligheter och då kommer man naturligtvis ännu närmare naturen. Men Finland är framförallt det tusen sjöarnas land. Det tusen sjöarna som förresten inte bara är tusen utan hela 60 000. En stor del av sjöarna kan man se under angenäma former. De här underbara vyerna finns inom räckhåll för er och kostar så lite att nå. Tänk efter om inte Finland ska bli även ert nästa resemål och semesterland. Men nu är det dags att sluta vår resa. På samma ställe som vi började. På Skeppsbron i Stockholm. Ja, så säger vi adjö till den vackra vita Finlandsbåten som ger sig iväg på en ny tur genom svenska och finska skärgårdsidyller. Så hoppas vi att ni har blivit lockade av tanken att följa med någon gång till de tusen sjöarnas land och finna Finland.